det här lilla barnet måste ni låta dansa. Hon måste få dansa. Hon är oerhört livlig. Så denna vision som min pappa såg framför sig, det blev då att då ska hon bli en prima ballerina. Så redan som treåring så gick jag hos ballettmästare Tropp i Stockholm och dansade och uppträdde på Kina teatern och det ena med det fjärde. Vi har nu kommit till 1945 och jag är 5 år gammal. Min pappa kom överens med denna ungersk-ryska judinna som hon var. Hon hette Thea. Att jag skulle skickas till Danmark. Så min mamma vet ingenting utan hon ligger på BB med min syster, nyfödda lilla systern. Och jag skickas till Danmark med en lapp på min axel. Och sen hade jag en vit kaninpäls och vit kaninmössa och vit kaninmuff och vita botiner och vita damasker. Det var så vitt allting och så hade jag en nalle med en arm och ett ben. En märklig symbol kan man tycka. Och det första hon säger till mig när jag kommer ner, då är jag alltså separerad från båda mina föräldrar, så säger hon, ja Monica, så här är det, här får du aldrig vara arg, du får aldrig vara sur, du får aldrig vara ledsen, du får bara vara glad. Och det var ungefär som man idag i modern teknikstid trycker på knappen enter, så går det in i hårddisken, om jag får dra en sån parallell. Så jag gick min skoltid till jag var 16 år. Och efter det så gick jag på Stockholms borgarskola som det hette då. Och där läste jag engelska och tyska och franska och maskinskrivning och stenografi och vit blus och rutig kjol. För så skulle det vara och så skulle man se ut då. Sen var det ett jullov. Då lyckades jag få ett litet arbete under den här lovtiden, jullovet. Och där träffade jag mitt livs första väninna ute i världen så att säga, som inte var skolan som jag inte tyckte var rolig och som inte var Danmark som också var en ansträngande period i mitt liv. Och den här Kerstin, hon var inte förlovad men nästintill med turkiska ambassadens handelsattaché. Han hette Özel Tevz, jag kommer mycket väl ihåg honom. Så en vacker dag, jag är då ungefär 16 och ett halvt år gammal. Så ringer denna Özel Tevz till Kerstin och säger, Kerstin, vi är bjudna till ambassadören på middag ikväll på Strandvägen 5C. Och han vill att du ska ta med dig en dam så att vi blir jämna par. Och vem tror ni Kerstin valde att bli denna dam som skulle följa med? Det var ju jag. Och jag var ju livrädd. Jag var fula ankungen tyckte jag och på alla sätt. Nej, jag vågade inte. Jag tyckte det var så mycket läskigt ute i vida världen. Hur som helst, efter ett antal timmar så lyckades hon övertala mig i alla fall. Så jag följde med på denna middag hos denna ambassadör. Och där träffar jag den man som jag 4 år senare gifte mig med och fick mina 2 barn. ...1971 anställdes jag på NK. Och efter 5 år så avancerade jag och blev chef för NK-divisionens telefonväxel. En rolig ingrediens, då var jag alltså 37 år när jag blev det. Och då var samtliga mina telefonister i övergångsåldern. Och jag var chef över dem. Och det var lite spännande för jag skulle försöka att lära dem att säga NK på ett mjukt och fint och vördnadsfullt sätt. Så att NKs profil skulle hållas stilig. Men det var inte det lättaste. De svarade NK, NK, NK. Och det hade de ju svarat i evigheter och fortsatte med detta. Så det hade sin utmaning.
När jag arbetar på ASSI så har jag ett kvällsarbete som jag älskade. Och det var att jag står i någonting som heter shoppen, som finns i konserthuset i den stora foajén. Och där står jag på kvällarna efter arbetet och säljer skivor som hör till den aktuella konsert som spelas. Och så rätt som det så kommer det en bekant till mig som säger: hör du, jag har en god vän som gör en tidning som heter Musiktidningen. Den tycker jag du ska sälja här i shoppen. Jaha, så jag, men okej. Kan jag få titta på den så får jag se vad det är för någonting, om det kan vara lämpligt att sälja i shoppen. Och så får jag se tidningen och så tänker jag, men okej, men vi kan pröva och se om det går. Och så fick jag tidningen till shoppen. Och på den vägen mötte jag mannen bakom Musiktidningen, vilket visade sig vara min moitié sedan många år tillbaka nu, alltså Torgil Rosenberg. Då börjar ett roligt liv för mig.